Hej, mitt namn är Simon Risberg. På fritiden nu så arbetar jag som skribent för Teknikveckan.com. Och idag ska vi testa något lite utöver det vanliga. När jag föddes så föddes inte jag precis som alla andra barn. Jag föddes med något som heter dysmeli, vilket i breda termer betyder avsaknad av skelettdelar eller muskler. Och i mitt fall så saknade jag skelettdelar och muskler från knäna och neråt, vilket gjorde att vid 1-årsåldern så bestämde sig läkarna tillsammans med mina föräldrar att amputera benen. Sedan dess har jag levt ett väldigt, väldigt aktivt liv. Jag har aldrig sett någon skillnad på mig och folk som är friska. Från 2009 till 2017 så representerade jag Sverige i alpint nedförsåkning. Jag har hoppat lite mellan att använda proteser och rullstol fram till för några år sedan när jag verkligen bestämde mig för att börja gå för att göra min vardag ytterligare lättare än vad det redan är. Sen valde jag att gå över till mekaniska ben, men nu så har vi äntligen efter flera år stannat på bioniska ben. Och vad de här mikroprocessknäna egentligen gör för mig är att de ger mig som en liten knuff i varje fotsteg jag tar som är riktigt väsentligt för mig som saknar muskler i underbenen. Det de även gör är att de har en aktiv stödfunktion, så låser de sig i ett visst läge så jag inte behöver oroa mig för att mina knän kommer att böjas medan jag står still. En annan funktion som de även har är att jag kan gå ner för trappor. De kan även knuffa mig upp för backar och sen har de en siktfunktion. Så när jag väljer att sätta mig så känner knäna vart jag är i luften kontra vart mina ben är. Och sen kan jag sakta men säkert sätta mig ner i lugn och ro. Jag kommer inte behöva ta i lika mycket. Jag kommer inte vara orolig när jag ska gå ut med vänner att jag kanske kommer trilla omkull. Eller att jag kommer bli mer svettig än vad jag faktiskt skulle bli. Och innan jag fick de här benen så är jag nu mest fram emot att jag faktiskt på ett annat sätt kunde komma med i det sociala med tanke på höjdskillnaden. För nu är jag är inte längst, men jag är fortfarande mycket längre än vad jag var förut, vilket gör att jag lättare kan höra vad folk säger när jag faktiskt står med dem och samtalar. Ibland fick folk liksom sänka ner sig lite för att höra vad jag sa, så det ser jag faktiskt väldigt mycket fram emot. För det första när det kommer till min vardag så har självklart mina nära och kära blivit väldigt glada att se att jag har fått chansen att göra detta. De är väldigt positivt inställda till mig. Vissa till och med blir väldigt framåt och tror att jag kan rädda världen. Liksom kommer bli nästa superman med de här benen. Men sanningen att säga är att som allt annat så ligger det bra stark träning bakom. Anledningen till att flera personer inte går runt med bioniska ben är delvis för att man verkligen måste bevisa att man faktiskt kan hantera dem, vilket kräver en väldigt stark ihärdighet av en sån person och väldigt mycket träning för att faktiskt träna upp musklerna. När det kommer till bilkörning och andra aktiviteter såsom golf, pingis eller vad det nu kan vara, så finns det en smart app som följer med benen som gör så att mina knän kan låta sig i en viss grad. Det som krävs för att faktiskt kunna gå så naturligt som möjligt är såklart att man tränar varje dag, utsätter sig för situationer som man känner sig kanske lite obekväm i, som att gå i backar nedför, gå i trappor, inte bli rädd för att absolut inte bli rädd för att svettas, för det blir väldigt tufft i början, och bara försöka integrera dem så bra i vardagen som möjligt. Alla kanske har frågan om när det kommer till skor. Simon, hur gör det? Och sanningen är att jag har ingen aning om skostorlekar och vad som räknas som stort eller inte. Jag visste knappt hur man kunde knyta skorna fram till förra året liksom. Men sanningen att säga är att jag valde faktiskt den skostorleken nu som mina föräldrar har för att jag faktiskt skulle kunna använda deras skor. Jag tror att framtiden när det kommer till tekniken ser väldigt, väldigt ljus ut. Det är först nu som de faktiskt börjar få ner priserna på dem, vilket är väldigt bra. För det kommer göra att de kommer finnas tillgängliga för mer privat bruk än tidigare. Som tur är i Sverige så har vi en offentlig sjukvård. Samtidigt som jag sa så har de här benen en saftig prislapp, vilket innebär att igen kommer tillbaka till de här kraven. Man måste verkligen bevisa att man vill gå med sådana här ben för att man faktiskt ska få chansen. Slutligen så vill jag tacka för mig. Och ni som är intresserade kan även följa mitt arbete på Teknikveckan.com där jag är skribenten Simon Risberg. Och med det sagt, tack för visat intresse.